Dags för dag nummer två. Känns att jag knappt har vaknat, men det är på gång. Jag ska ut med grejer till bilen, sen blir det frukost. Vädret just nu ser lite tufft ut. Det regnar ordentligt, det är inte särskilt varmt. Men vad gör det? Jag har ett tak, jag har hur mycket kläder som helst på mig, så att det ska inte vara några konstigheter, även om det fortsätter ute i kylsnö. Som sagt, kläder, nej, packning, frukost, så ut i kylsnö. Frukost, allting sånt senare. Dags att åka till Kyssinge. Jag har bytt kartapp idag. Jag har kollat in Google Maps istället och ska använda den. Jag har hittat en ny väg som bara ska ta 19 minuter tror jag. Vi kör på den istället och ser om inte det sparar oss en massa tid. Ja, ni är inne under taket innan himlen öppnade sig. Det pågår en hel del regnande där ute. Men som sagt, jag har taket över mig. Jag har hur mycket plats som helst att vara på, avstängt för min del. Och ja, det är superbra. Allting är igång. Allting är up and running. Jag har ungefär 40 minuter kvar till första spelaren kommer. Så jag ska se till att alla system verkligen funkar. Nu är de igång i alla fall. Allt är uppkopplat. Men det ser ut ungefär så här. Vi har flightscopen på gång. Vi har tv-system på gång. Flight ska bakom oss. Vi ska hämta lite bollar. Jag har faktiskt fått styra upp det lite bättre. Jäklar. Lite bättre än igår när det var kaos överallt. Så tycker jag har lite bättre uppstyrt här. Just för tillfället. Det kan komma att förändras. Men som sagt, hur bra som helst. Eluttag. En tapper golfare på väg. Ja, det gör det bra. Det är väldigt god tid idag. Det gör väl ingenting. Men tvärtom, det kan vara bra. Det får jag. Singa lite istället. Rör lite på mig, fundera lite över. Överallt. Nej, men jag hinner komma igång. Se till så att systemet funkar. Så jag har fått en hel del frågor den sista tiden. Eller vi har fått, ska jag säga, jag och Johan om våran podcast. Svenska Golfforens podcast som har haft, jag tror sista avsnittet kom ut 2 juli. Så det är ett ganska långt uppehåll med det här laget. Och det var planerat, jag tror vi sa det, eller jag hoppas att vi sa det, rätt säkert att vi sa det i den senaste podden att vi skulle vara borta ungefär augusti ut, och det är också tanken, så att vi kommer ha uppehåll ungefär en vecka till eller vara tillbaka om ungefär 2 veckor, eftersom jag, om man jobbar som golftränare som jag gör, så har man ganska mycket att göra, och tvärtom Johan hade semester och lite annat att göra, sin egen golfapparat, så vi kände inte att vi hade tid med möjlighet att lägga ner på det som krävdes för att genomföra och vad heter det? Att redigera och allt sånt där. Men nu är vi tillbaka i lite mer gamla lägen. Och så är vi tillbaka i jobbet och lugnat ner sig lite grann. Johan kommer tillbaka till jobbet. Så att från och med i slutet av augusti eller början på september så kommer vi ha mycket bättre möjligheter att göra det här. Så att det kommer. Lugna fint. Det behöver inte oroa för att jag har tagit slut, utan vi kommer fortsätta, det är hur kul som helst, men vi måste också hinna med det och göra det. Och just nu så känns det som att när det första avsnittet vi gör efter vi har kommit igång kommer vara ungefär 4 timmar långt, för vi har majors att prata om, vi har Solen Cup att prata om, vi har allt sånt här att snacka om utöver vår egen golf och eget jobb och allt vad det är. Så det kommer vara ett stort avsnitt tror jag, absolut första. Mycket att täcka, men det gör ingenting. Men det är på gång i alla fall, bara så att du vet det. Vi är igång, jag har haft 3 timmars träning med det här laget, jag har 4 timmar kvar som ska rulla på. Jag har haft Christian här nu i 2 timmar, väldigt intressanta diskussioner utifrån 3D-datan. Och dessförinnan var Björn här, två mycket roliga spelare att jobba med. Och 2 spelare som jag tror kan göra stora framsteg när de får ha koll på vad de behöver jobba på. Och också vad, ja, hur de ska göra faktiskt. Jag tänkte på det eftersom de båda har diskuterat det, eller vi har diskuterat det med varandra, både Christian och Björn och jag. Så jag står här med 3D-system, jag står med Flightscope. Jag har väldigt mycket teknik som hjälper mig att ge bättre lektioner. Det hjälper mig att identifiera problem, det hjälper golfarna att utvecklas. Men jag vill också understryka att jag är ju, det finns en viktig del här, bara för att man har all den här tekniken så försöker inte jag vara så här extremt teknisk i min träning, utan jag försöker hålla det väldigt, väldigt basic, det vet du om. Men det som istället blir viktigt, det är ju min fokus på
genomförandet, alltså på den inlärningsdelen om vi säger så. Men också på att jag helt enkelt ska hitta sätt för spelarna att utvecklas. Även om jag använder mycket teknik till att identifiera problem och hjälpa spelarna att identifiera problemen själva. Så ofta är lösningarna väldigt simpla. Vi försöker göra dem så simpla som bara möjligt. För det behöver inte vara komplicerat, även om kanske problemet är komplicerat eller problemet har en hel del jobb att göra. Behöver inte lösningen vara komplicerad. Jag tycker det är en viktig del att komma ihåg som golfare. Att vi behöver inte lägga om en hel golfsving för att rädda en sving till exempel. Vi behöver inte förändra allt. Det handlar om att hitta nycklarna till det som kommer vara mest effektivt. Då har vi en jättebra förutsättning för att lyckas. Så även om jag använder väldigt mycket teknik, det var dit jag ville komma, så har det faktiskt en ganska enkel lösning många gånger. Hjälp med att identifiera problemet, det är det vi använder, Trackman, Flightscope, 3D-system och allt vad det är. Och en liten bättre förståelse för golftränaren, vilket gör det lättare för ofta för golftränaren att hitta en lösning som är enklare för spelaren. Enkelt! Och ytterligare en dag är slut här på Kyssingen. Det är helt galet hur fort tiden går, det är helt otroligt. Flygplanen kan inte lämna mig i fred. Superkul, en jättebra dag idag med en väldig blandning på spelare återigen. Och det är kul att se den blandningen som finns. Hur många intresserade golfare det finns där ute. Superroligt, och jag har fått göra allt från 3D-analyser till mer basic grejer. Och som sagt, kul utmaning hela tiden för att anpassa efter spelare och sådär. Och försöka göra det så enkelt som det möjligt är för att hjälpa golfspelarna att förstå. Så det har varit en superbra dag. Jag är ganska trött nu efter 8 timmar i sträck. Pass. Det var länge sedan jag hade 8 timmars coachingsträck utan paus. Så jag ska bara plocka in grejerna i bilen. Måste hem och ladda det mesta av det. Jag ska se till att slå lite bollar bara för att få röra på mig. Det var faktiskt en väldigt fin eftermiddag/kväll. Klockan är nu 4 ungefär. Därefter blir det nog faktiskt bara hem till hotellet eller till hotellet och slappa resten av det. En full dag kvar av coaching. Det ser vi också fram emot. Det gäller som sagt att passa på att slå lite bollar när man ändå är här i den här vackra eftermiddagen. Även om jag är väldigt, väldigt trött just nu, så jag kan knappt tänka på vad jag gör, men kan den som ger sig, vill man bli bättre så vill man bli bättre. Så, bra dag! Väldigt bra dag! En enkel övning om du vill prova att få lite mer rotation, lite mer extension i armarna, om du har problem att du gärna vill välda iväg och få lite av en chicken wing eller vad vi nu vill kalla det. Fötterna är ihop, fulla golfslag därifrån och så fulla vi kan. Det slår ganska bra så. Men som sagt, bra dag, mycket grejer på gång. Väldigt intressant av mig. Det är så kul för man utvecklas själv som golftränare varje gång man har sådana här dagar eller varje dag man jobbar egentligen. Det tycker jag naturligtvis är väldigt, väldigt kul. Så, nej, jag är väldigt nöjd. Många framsteg gjorda och det är ju det viktiga. Jag har ingen kraft när jag jobbar. Topp. Det är så svårt med grävarna, jag tror. Vi ser gärna bara. Släpptoppar. Ja, det känns som en riktigt bra hållet.